Ja, oh, mycket bra match, mycket bra. Det var tufft match hela vägen. Vilka vann? Gjorde vi med 10-8. Vi fick slita ganska ordentligt. De överraskade oss med deras utlandsspel. Var sexorna duktiga? Ja, mycket duktiga. Mycket duktiga. Har du något att säga till dina fans? Ja, oerhört skön seger. Gå på sommarlov med ytterligare seger. Ute på snarare har vi förlorat mot eleverna. Och, det tänker vi fortsätta med. Lycka till nästa match! Hej då!